Vid spetsen av Bengaliska viken, på en yta som Norrbotten och Lappland sammantaget, bor över 150 miljoner människor. Bangladesh är ett av Asiens fattigaste länder och det är en skakande upplevelse att se nöden och den totala utsattheten bland de fattiga i huvudstaden Dhakas slum. De bor i papp- och plåtskjul, bokstavligt talat någon meter från järnvägsspåret. Här föds, lever och dör människor som tvingas leta matrester på marken att ge sina barn. Och både matlagning och naturliga behov sker mitt mellan järnvägsskenorna. Många här är inflyttade från landsbygden, men fåfäng dröm om ett bättre liv i storstan. Så vi reser norrut mot den indiska gränsen för att med egna ögon se en plats på landsbygden där hoppet faktiskt spirar. Som missionschef för Skandinaviska barnmissionen så får jag vara med om fantastiska resor och besöka våra missionsländer i hela världen. Men sällan har jag väl längtat så mycket som just idag att få komma till ett ställe. Idag har jag kommit till Birgoch i Bangladesh, till barnmissionens nya center tillsammans med stiftaren och grundaren Albert Miranda. Och nu ska vi få möta de vi har längtat efter hela tiden. Barnen på Home of Peace. Fantastisk upplevelse, mina vänner, och bli välkomna på detta underbara vis av barnen deras sånger. Tänk hur mycket det betyder det vi gör i barnmissionen för dessa barnen. Och märk deras glädje och vilket välkomnande. Home of Peace är en kristen internatskola för över 250 barn. Här får de förutom utbildning, kost, logi och kärlek. Många av barnen kommer från fattiga stamfolk som tillhör den mest lågutbildade folkgruppen. Läskunnigheten är väldigt dålig. För kvinnor inte ens 50%. Men här på Home of Peace får barnen lära sig läsa, skriva, räkna och annat grundläggande som kan bli skillnaden mellan ett bra och ett dåligt liv för var och en. The vision of Home of Peace is to provide education to the orphan and also single parent children and marginalized poor children, that they can have a new life and can have fulfill life, and they can be a leader in the future and can be a generation, corruption free generation I can build. That's the vision I have. Pastor Albert representerar vår samarbetspartner Agape Social Concern, som är en del av Bangladesh kristna frikyrkoorganisation. I ett land med 90% muslimer ligger vårt fokus på utbildning och samhällsutveckling primärt för den kristna minoriteten, som utgör mindre än 0,3% av landets befolkning. Som en del i detta erbjuder Home of Peace yrkesträningsprogram inom exempelvis IT, sömnad och odling och fiske ur ett hållbarhetsperspektiv. Det faktum att eleverna på Home of Peace faktiskt bor, äter och har sin fritid på skolan gör enorm skillnad för deras studiero. Särskilt för de som kommer från mycket knappa omständigheter. Jag har sällan gjort något på här fritid. Jag har sönder läkar bra gott över tid. Jag har sönder läkar bra gott över tid. Jag har sönder läkar bra gott över tid. আমাকে যারা বড়রা শিক্ষা দিচ্ছে, আমি বড় হয়ে আমাদের এলাকা ছোটদের শিক্ষা দেব।
Home of Peace växer så det knakar med nya elevhem, egna odlingar, djurhållning och till och med egna biogasanläggningar. Planen är att både bli energimässigt självförsörjande och kunna sälja sitt överskott. Men ute i byarna ser hushållningen oftast ut som den gjort i generationer och överskottet från djur och natur räcker inte alltid till. Därför har Barnmissionen även här etablerat ett getutdelningsprogram. Redan första året delade vi ut 2000 getter till utsatta familjer som med tiden kan sälja av sina killingar. Metodiken är densamma som i övriga länder där vårt getprogram finns. Att stärka fattiga familjers förutsättningar att bli självförsörjande. När man besöker den här byn Hotapara så är det många saker som far genom mitt huvud. En av dem är hur vackert här är och att barn är barn var de än är. Den andra är fattigdom, hur orättvist det är. Att inte alla barn kan få gå i skola. Att inte alla får möjlighet till utbildning som kan lyfta dem ut ur fattigdomen. Jag har fått mött ett par barn som går i skola här tack vare Barnmissionens arbete. Men min önskan är att alla barnen i den här byn skulle få den möjligheten. Och för det krävs det resurser. Och tillsammans kan vi skapa dem.